Hej och välkomna. Jag ska berätta om variabler i C# och visa hur vi jobbar med variabler och olika datatyper. Jag kommer använda Visual Studio, men om du hellre vill kan du använda ett annat IDE som MonoDevelop. Vi kommer lära oss vad variabler är och varför vi ska använda variabler och hur vi faktiskt rent praktiskt använder dem. Så, vad är variabler? Inom programmering så jobbar vi mycket med information och värden som även kallas för data. Det kan vara allt från siffror till text och mycket annat. Och för att göra våra liv lite enklare när vi programmerar så behöver vi se till att vi kan hämta rätt data vid rätt tillfälle. Om vi tänker oss att all data ligger löst i ett system, vi kan inte förstå vad varje enskilt värde är till för. Om vi då ger varje värde ett namn som vi kan förknippa med ett värde så kan vi lätt komma åt den datan vi vill använda. Ett annat sätt att se på det är om vi tänker oss att vi har en hink med en etikett på och i varje hink lägger vi ett enskilt värde som vi associerar med det namnet. Sen när vi behöver värdet för till exempel walk distance så hämtar vi bara den hinken. Så varför vill vi då använda variabler? Det finns två starka anledningar till varför. För att, som vi tidigare gick igenom, kunna associera ett värde med ett namn. Men även för att kunna spara ner information så att vi kan använda den senare. Om vi tänker oss att vi gör en webbshop och kunden ska kunna lägga till alla artiklar som hen vill köpa och vi vill spara ner den informationen så vi senare kan räkna ut hur mycket vi ska ta betalt och skicka iväg rätt varor. Eller om vi till exempel gör ett spel så kanske vi vill hålla koll på hur mycket pengar vår spelare avatar har så vi kan köpa den där superhäftiga rustningen med matchande halsduk. Vi ska strax börja koda lite, men innan det ska jag prata lite om datatyper. Alla värden måste definieras vilken typ av värde det är eftersom vi hanterar det olika. Vi kan till exempel inte sätta in en cykel på banken eller pumpa däcken med ett skåsnöre. Och i C# finns det några inbyggda datatyper. Det kallas ibland för primära datatyper. Vi kan även göra egna datatyper som dock skiljer sig lite från primära datatyper då det blir som en samling av värden och har egen funktionalitet som vi kan lägga till. Vi har olika datatyper. Heltal hanterar alla siffror som inte har decimaler och vi har flera olika typer som hanterar heltal. Det som skiljer det åt är lägsta och högsta värdet det kan ha och hur mycket RAM-minne det tar i datorn. En byte kan som lägst vara 0, det vill säga det kan inte vara negativt, och högsta värdet är bara 255 och det tar väldigt lite plats i RAM-minnet. En S-byte kan vara negativ, S står för signed och med det menas det att det kan ha ett minustecken framför sig. Det lägsta värdet för en S-byte är 128 och det högsta värdet är 127, men tar lika mycket plats i minnet som en byte. Vi har även short, där lägsta värdet kan vara minus 32 678 och högsta värdet kan vara 32 767. Notera att den inte heter S-short för signed short utan bara short och kan ha negativa värden. Du kan ha en short som bara kan vara positiv, då kallas den för U-short som står för unsigned short. Det följer inte samma regler kring namnet för byte och s-byte för att vi programmerare ska kunna låta lite extra smarta när vi pratar med civila. En U-short kan i alla fall minst vara 0 och som mest 65 535 i värde. Sen har vi int som står för integer och betyder heltal. Det är nog den vanligaste datatypen när det kommer till heltalsdatatyper som vi använder. Och den har även en uint som då endast kan vara positiv. Int-datatypen rör sig mellan cirka minus 2 miljarder och 2 miljarder i värde. Och en uint, en unsigned int, mellan 0 och lite över 4 miljarder som högsta värde. Vi har även long och ulong som kan ta helt sinnessjukt stora värden och då tar också mycket mer minne. Flyttal är siffror som har decimaler. Det som skiljer de olika flyttalstyperna åt är hur mycket minne det tar samt något som kallas för precision, vilket betyder hur många decimaler du får ha efter kommatecknet. Float är den vanligaste vi använder och kan ha 7 decimaler. Double tar lite mer minne och kan ha 15-16 decimaler. Sen finns det decimal som sällan används och bara när det behöver finnas extrem noggrannhet. Den kan ha cirka 28-29 decimaler. Vi har bool som står för boolean. Den kan endast ha ett av två värden, true eller false, sant eller falskt. Den använder vi för att styra programmet och utföra olika saker beroende på dess värde. Ett exempel är att hålla koll på om en patient har diabetes eller ej. Sen har vi char som står för character och den kan hålla på ett tecken. Med den kan vi bygga upp text genom att använda flera stycken.
Dock så är datatypen string bättre för det, då den kan hantera flera tecken åt oss och kan användas för dokument, namn eller allt som har med text att göra. Vi ska börja med att skapa ett nytt konsolprojekt som vi kan döpa till variables. Och det vi ska göra nu är att vi ska deklarera några variabler. Och att deklarera en variabel innebär att vi skapar den så att vi kan använda den. Vi vill hålla på en persons namn som är text. Då passar sig string utmärkt. Åldern kan vi lagra in int, men skulle även kunna använda u-short eller byte då vi inte kommer leva över deras maxvärde och vi kan inte vara yngre än 0 år. Vi kör en short för antalet pengar då vi kan ligga på minus om vi inte sköter oss, samt att vi måste jobba mycket bättre för att få byta den från en short till en lång. I teorin finns det säkert de som inte tycker om programmering, men vi kör en bool här i alla fall som kan vara true eller false, sant eller falskt. Då betygssystemet består av en bokstav, f till a, så kör vi en char för det, då en string hade varit onödigt och det tar mycket mer minne som vi inte kommer att nyttja. Just nu har variablerna inte fått något värde, så det vi kan göra är att initiera dem. Vi kan antingen göra det samtidigt som vi deklarerar dem, eller så gör vi det efter. Första gången vi ger en variabel ett värde så initierar vi den. För att ge en variabel ett värde så använder vi tilldelningsoperator, eller assignment operator på engelska. Det som sker då är att den tar värdet till höger om operatorn och för in det till variabeln till vänster om operatorn. När vi tilldelar ett slängvärde skriver vi texten inom dubbla citattecken för att texten inte ska blandas ihop med koden. Ibland kallas dubbla citattecknet även för dubbelfnutt eller hardtass. När vi istället skriver ett tecken för en char så använder vi ett enkelt citattecken eller enkelfnutt. När vi tilldelar ett värde till en variabel av datatypen double så lägger vi till en punkt efter siffran följt av decimaler. För float gör vi samma sak men lägger till ändelsen f. Annars kommer värdet tolkas som en double och sen konverteras till en float. Även om det inte är kostsamt så vill vi vara noggranna och korrekta. För skriver du dålig kod på fel dag så kommer Bill Gates vara felerig. Inte för att han vill, men för att han måste. Vi ska ta bort den gamla koden och skriva ett litet exempel. Där vi ska ta in ett namn och sen ska vi fråga användaren vilket namn den personen vill byta till. Och där ser vi då hur vi kan använda variabler för att spara ner information och använda dem senare. Eftersom console.readline returnerar en text, en string, så måste vi göra om den för att kunna få in informationen som en annan datatyp än string. Då kan vi dels använda datatypen, som till exempel int.parse, för att konvertera den åt oss. Om vi har skrivit in någonting, eller om användaren har skrivit in någonting som inte går att konvertera till en int, då kommer programmet krascha här. Det sista jag vill visa är att vi kan arbeta med konstanter. När vi sätter en variabel att vara en konstant så innebär det att vi kan ge den ett värde
första gången. Och sen får vi inte ändra den efter. Då genereras det ett kompileringsfel. Så vi kan bara deklarera och initiera variabeln på en gång. Och sen får vi inte ändra dess värde något mer. Nu har vi gått igenom grunderna till variabler och datatyper i C#. Glöm inte bort att öva mycket bara. Om du har några tips eller förslag, se gärna till. Annars, tack för mig.